Idag äger Tomelilla Motorfestival rum på torget i Tomelilla. Idag när vi har bilstereotävling så är det ungefär 25 väljudsbilar och ungefär 8-10 stycken spelar högt bilar, DB. Och vi har ungefär 30 vanliga utställningsbilar. Jag ställer ut med den här Ford A Tudor-modellen, en 1928 års modell. Som är originalmotorn, 40 hästkrafter, en elmotor. Och den är helrenoverad, hela bilen, så att den är i originalskick. Jag tävlar och spelar bra då, det ska återskapa. Jag har en Toyota Supra, en 93 från Japan, direktimport. Och det är Supermannen då, som har tagit in den åt mig. Och jag är sponsrad av Alpin, jag är sponsrad av Optima batterier så här, så att jag hamnar i lite högre klass än de flesta andra då. Så vi är ett par stycken i min klass och alla är då sponsrade av olika firmor då. För att, ja, det handlar om att återskapa originalet så bra som möjligt då. Ja du, jag ställer mest ut här av intresse där med vinster. Det får bli hur du vill. Det är inte det som är det viktiga för mig. Mm.